Välkomna i alla fall till en ny video. Nu väntar jag på bussen så kommer när som helst. Jag ska åka in till stan, vi ska möta upp Björn, heter en kompis som jag ska träffa. Vi ska ha väldigt roligt denna veckan och ja, vi får helt enkelt följa med. Ikväll kör vi tacos, imorgon blir andra äventyr. Ses snart! Här har vi Björn som jag berättade om i början. Så nu ska vi käka tacos. Ja. Mm. Nu ska vi käka tacos och hitta någonting att ha i tacosen, så att säga. Vi kan ta... Skulle ha mild kryddning, så jag letar för de har deras... Jag är rätt mild av mig. Ja, men... Det var jag kan vara rätt så hot. Men det var därför jag letade efter den här. Är lite... Ja, men den blir jättebra. Ja, det var ju trevligt. Uppdukat och fint. Vad sa du om guacamolen där nere? Eller guacamolen, avokadon? Jag filmar nu eller? Ja. Jaha, skylten tillade ju ner så det var ju det jag sa om att det är väl det som kallas för låga priser. Ja, och ligger på golvet också här vid tackavdelningen. Här har vi tackavdelningen. Så, nu har vi kommit hem. Och vi har köpt lite tacos. Och de har installerat sig där bak. Och Dina och Vilda har fått en ny bästis. Så vi har köpt lite gurka, tomat. Dricka. Nu hamnar den upp och ner där. Lite guacamole. Och lite sånt här. Ja. Ni kommer få se resultatet snart. Så ska vi... Nu är vi igång med tacos och kolla, alltså Björn har hittat en sån här korvfärs. De är såhär på korv, jag har aldrig sett innan. Men det var lite spännande. Korvar är alltid spännande. Förlåt. Men jag trodde att det var hundmat som han hade köpt. Som att, som folk har sett pedagogy. Det verkar vara 2-2 också. Ja, det här är igång. Så vi sätter igång med lite tacos. Vi får se om jag får ut det här också. Det ser som bajs. Alltså. Ja, det var äckligt alltså. Nej, nu ska vi äta tacos. Jag känner ingen press. Nej då. Och vad gör du nu då? Nu ska vi se här. Ja, jag hade ett enkelt lifehack med på annars bitar. Ja, så vill jag inte allting gå åt käpprätt åt helskott. Men det... Får jag hoppas att det inte görs. Sådär ja, då ska bara allting ut i en skål. Så du hittar hemma som är det? Jaha. Så, ananasbitar. Lite ja. Olika stora men... Ja. Gött. Kör och ska äta tacos. Ja, det blir lite speciellt. Vad har vi här? Lite... Ananas. Köttfärs. Ost, Fanta, hot och mild, lök, grönsaker, tortilla, min favorit, snorsås, guacamole. Snorsås? Och min gäst! Hej! Nu ska vi käka. Snorsås, ja det... Jag frågar mig inte varför, men det är en lång historia varför jag kallar guacamole för snorsås. Men vi käkar nu och så syns vi. Ja.
har vi kommit till dag 2. Nu så ska jag äta med hundarna. Ursäkta, jag har ingen röst kvar då. Men nej, i alla fall. Dag 2 och vi ska ut till Grimskär idag. Så vi ska åka båt. Vi ska lämna hundarna. Och så får vi följa med på denna dag. Jag har köpt med oss lite färdkost. Ska du ha? Ingen. Det är ingen som vill ha. Det är sådär. Jag har inte tappat igen. Ja. Sätt nog så. I can feel your heart racing. 'Cause everybody knows. Yeah, everybody knows. And I can feel your body shaking every single touch. That's just how it goes. That's just how it goes. Oh, I find it so hard being addicted to your love. I find it so hard being addicted to your touch. Länge sedan man var. Lite lågt tak, bara när man kommer innanför dörren, men sen blir det riktig höjd. Och det är av säkerhetsskäl för gastäthet och så, som man har byggt detta. Och här inne är det varmt och skönt, så det är ingen fara. De håller fortfarande med värme och åter och runt här. Det var en himla härlig idé. Såklart. Det är en gammal eldstad. Det är bättre tycker jag. En gång tiden har det varit sjöbordaren för lotsarna fiskar ju också här. Va? Men allt är rivet och bortplockat. Och den egen brunn som kom fanns där borta. Jag såg spännande. Det. Riktigt kul och riktigt intressant. Särskilt, jag var inte beredd på att skulle ner i underjorden. Men kul var det, det var det verkligen. Och se hur alla bodde och alla, hur det gick till och allting. Och snacka om att man är väl glad att vissa av de där milen är borta i havet. Ja. Nu ska jag åka tillbaks. Nu spöregnar vi har kommit in precis i tid.
Nu ska vi käka och imorgon kör vi minigolf. Häng på då, bye! Idag, nya möjligheter. Nu ska vi iväg och spela minigolf. Vi ska möta upp Björn igen på station. Och sen så får vi se vad dagen ger. Minigolf, käka. Ja, vi får se. Så häng på. Det blir världens bästa väder för det här alltså. Jag går och sköter upp vinden också. Jävlar vilken dusch! Jag tror inte att minigolf är det bästa alternativet just nu. Skynda mig, det är busspass. Världens finaste väder. Perfekt för uteaktivitet. Ja. Vi får se hur vi slutar i Kalmar alltså. Åh, herregud. Det blev ingen minigolf. Det blev ju väldigt blött som vi såg. Och vi tänkte åka in på marknad, men det skippar vi också. Så vi åkte in till giraffen här i Kalmar. Så ska vi fika och umgås. Och jag avslutar den här vloggen så får ni se lite klippbilder. Och så får det bli att jag delar Nokia hatten av. Och så får det bli att det kommer ut en till vlogg snart. Och då är det ju den sista aktiviteten vi ska hitta på. Så glöm inte tummarna upp, ja. Det gör inte båda tummarna upp, för då blir det kortslutning har jag hört. Så jag går på kullstenen också, så det är lite svårt det där. Men glöm inte tumma upp, prenumerera och likea, så hörs vi. Vänta lite. Halka inte nu bara, men tumma upp videon. Som jag sa, gör det. Och prenumerera och ha det så gott. Då ses vi i nästa vlogg. Bye.